Tjena era hårar. Tjena. Är du vaken, Abbe? Alltid vaken. Han är på siesta. Tjena Rigiklopp, tjena Dikt, Abbe, Krabban, Rombord, Henke, Flippen, Filip. Oj, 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 Svea, J, Gubben. Det är en hel jävla konkarong här. Tjena Kicker, tjena Nattis. United kommer in med 17 fantastiska månader. Appreciated love and supporter, det vet du. Tack så jättemycket. Alltså, det där är sjukt. Bonus! Yes! Alltså, Abbe, den här slotten finns alltid för en. Va? Kronkan har gift sig, eller ska gifta sig. Nu får han bjuda upp till dans. Nej. Tjena, Ace Gold! Så får jag ingen hit. Where's the Blakefisk? Va? Blakefisk? Ja, ska jag streama i Discord förresten? Det behövs inte det. Nej. Alltså Kronkan, nu får du vakna till här. Ja, taget. Ja, så det där är ju Kronkan. Vi kallar han för det. Han har ju ska ju gifta sig nu och grejer, och så då får han ju bjuda till lite här. Två Kronkan då. Please. Ja, 120 spänn om dröm. Kronky donk. Nej, dubbel kronk nu då. Måste vi ha dubbelar. Vad tycker du om Float My Boat, Abbe? Visst är den bra? Nej, official ska jag sälja till butiker. Jag har blivit grossist. Ja, exakt, folkmeister. Business to customer är bara... Alltså med typ tittare från hit om mig, Ains. Eller ja, IRL-pooler som köper liksom. Nej, Jompa, jag brukar inte gå ut med det vilka vi säljer till. Det har jag lite hemligt. Alltså Jeppe, du beror på vad du gillar, kingen. Jag har ingen aning. Vad fan händer nu, Abbe? Smäll the door. Shit! Snälla! Smäll någon gång! Ja, exakt, official Sky. Jag börjar bli lite nervös här nu! Wow. Alltså fan, där måste vi... Varför är det så snål ihop för? Nej, alltså lägg av! Vart är snursen då? Ja, vart fan är snursen? Alltså bathing salt! Badings, får du 14,49% släktrabatt. Back to back. Börjar inte bra. Oh! Snedrans! Okej, okay. Två. Vi behöver kugghjulen nu alltså. Yes! Nice. 12x. Alltså, jinxade du det precis, Ray? Did you jinx it? Ja, oh, han jinxade. Nedrans banan Ray alltså. Spänn! Åh, herregud. Bra jinxat, Ray. Tack. Som vanligt. Alltså, jag gillar ju... Alltså, jag går i vardags till... jag kör Supreme. Hallå? Superpuppar. Ja, taget bonus. Ja, gör så, stugan. Jag sa ju fan. Men den här är... Nu smäller den.
Eller jinxar det precis, Abbe? Det är vanligt. Wow! Nu då. 1000x! Oh, jag trodde det var en tusing, Abbe! Lugn. Arton X. Tjena 77, tjackingen. 75 spänn, det här är ju Abbe-vinst. Eller hitom-vinst som man brukar kalla det. Ah. Riktig Abbe-vinst, 115 spänn. Tjena trasslig. Ja, nu får den smälla. Fem skatters, please! Droppa! Det där ska ju vara fem skatters. Ja. Va? Ja, det tycker jag faktiskt. All vinst är vinst, stämmer. Retrigger, eller? Nej, man behöver tre, va? Tre behöver. Satan. Nice bait! $300 från Flake. Oh, det är nära, alltså. Det är törstig. 1000x. 1000x. Riktig törstläpp. Get them. Nej. En timme jobbar över. Ja, exakt. Det är över tid. Exactly. Working 9 to 9. Som vanligt. Vad händer? Där då! Nu kör vi! Max win! Let's go. Det är inte bra, alltså. Så det är bara en snurr, såklart. Inga hits. Vad är det som händer? Alltså, vad händer? Hallå? Det är inga hits! Wow! Riktig hitomvinst! Får vi se då, hörni? Mitten, ja, exakt. Vi ska ha mitten, exakt. Får vi se vad vi tycker om bonusen då? Okej. Okay. Vad är det som händer? Jag fattar ingenting. Du vill bara träffa så mycket som möjligt. Okej. Okay. På instrumentpanelen då, eller? Ja. Jag fattar ingen... Ja, okej. Okay. Så då får jag gånger insatsen då, eller? Ja, exakt. What the hell, alltså. Alltså, den här är ju inte bra, alltså. Eller? Och vad händer om jag fyller hela brickan då? Då är det smällde då. Nu vill ha vi ovanför blåa där vi är lite blått. Mm, det lär ju hända. Asså! Alltså! Åh, det där var den tröttaste bonusen jag sett i år, tror jag. Nej, den där var riktigt torr, va? Eller? Och då hoppar vi till bonusen då. Så 1, 2, 3, 4 eller 5 för bonusen, så får vi se hur den är. Det är inte ofta man får bonus på den här, va? Ja, det här är ju exakt som... Hur låser vi upp de här då? Jag kommer på nästa röda gubban och så. Det där var ju badsalt, va? Åh, knas! Okej. Okay. Era för bonus.
Okej. Okay. Den var slut sådär, ja. Ja. Aldrig. Va? Att man snurrar in bonusen igen. Lägg av! Nice! Då får man 3 nya spins alltså. Det här är ju exakt money train bonus ju. Ja. Ja. 40x! Okej. Vad är det som händer? Nice! Vad händer om man fyller hela? Det smäller då eller? Ja, du vill ju egentligen att de här andra gubbarna ska... Ja, exakt. ...göra massa grejer. Där var det collecte! Easy. Paywall? Nej, det där är så bait alltså! Det där är så bait! Åh. Vart är 500 spänn? Nej. Jag skrev det vad det var på sista där på Ljudabbe. Ja. 472 spänn. Nice. Gida något. Och nu ska jag inte råka köpa den efter igen. Som jag gjorde sist. Fick jag 4? Abbe. Ja. 5? What? Vad hände precis? 5 får man. Aha, okej. Okay. What? Vad är det vi vill ha nu? Jag fattar inte. Vad är det vi vill ha? Den gubben som lyser. Alltså det där är ju bådsalt! Va? Nej! Lägg av! Du kan ju ge mig 27 spänn! Okej. Okay. 3 av samma vill man ha. Okej. Okay. 67 spänn. Jag fattar ingenting av den här bonusen alltså. Nu måste vi ha smälldårar. Oh yes. Snälla smälldår nu då! Smälldår då! Oh. Nice! Där då! Nu är det smälldår eller? Det där måste vara smälldår! Hur mycket är det där då? Nice! 600 spänn vi fick till bo! Nice! Dag 1. 770 spänn. Det var inget... Nej, det är inte 500 spänn. Kör vi! Vad är det här? Här kommer ju Abbe! Simkungen Abbe. Så är det Bilsan. Infektionisten. Vem är den sista då? Big Chunken. Det måste vara du. Va? Minst. Det måste vara du. Du är minst. Nej, Abbe, infektionisten, Bilsan och... Vem var sista? Du. Nej, absolut inte. Då så hörni, får vi se vad bonusen säger här då. Den här bonusen är... Vad händer nu då? Alltså, vad fan, inte mitt i bonusen!
igen. Det är alltid sådär. Var vi 500 spänn eller? Alltså, vi vann 500 spänn legit alltså. Money back. Vad är det som händer? Hallå? Hallå? Vad är det som händer? Ja, jag fattar ingenting. Den här bonusen är så stökig. Jaha, nu åkte vattnet upp, okej. Okay. Så då vart vi ännu mindre. Nej, den här bonusen får typ en etta av mig. Jag fattar ingenting. Den där var riktigt trött. Va? Nej, jag kommer inte köpa superbonusar. Hörrni, vi spelar ansvarsfullt, du vet. Bara för vi ska prova nya slotterna ska vi se hur den är. Jaha. Vad händer nu då? Alltså vi är hur mycket wild som helst! What? Jag fattar ingenting. Nu får den jobba. Nice! Klunk! Klunk! Nej, försvinner de? Skojar du eller? Åh, vad grims! Jag trodde inte de försvann! 947 spänn, det är ju taget. Stannar där idag, tänker jag. Det var back idag. 4000, så att så är det. Så är det ibland, hörrni. Skriv Svea Casino. Ni följer dem på YouTube. Följ dem på YouTube. När vi når 1000 prenumeranter på YouTube så kommer vi köra en asfet giveaway Discord tillsammans med Svea. Så att in och subscribe och follow det nu. När vi når 1000 så kommer vi lägga upp en ny fet giveaway tillsammans med Svea. Jag tror det kan bli riktigt sjuka priser i den faktiskt. När vi når 1000 prenumeranter, så det kommer bli maxat. Så det är bara in och prenumerera, följ eller vad det står. Gör ni inte det så kommer ni inte kunna vinna handskarna. Så det är bara att skriva Svea Casino och följ dem på YouTube helt enkelt.